Just nu och fram till och med onsdag nästa vecka, alltså den 31 januari, pågår samråd kring det planerade bostadsområdet Västra Sömsta i Köping. Det innebär att det står allmänheten fritt att lämna synpunkter på detaljplanen till stadsarkitektkontoret. Det cirka 11 hektar stora området är tänkt för småhus, radhus och parhus och inflyttningen av första husen tros ske någon gång under år 2020. Det är ju ett av de områden som finns i kommunens översiktsplan utpekade för framtida områden för bostäder. Västra Sömta ligger i norra Köping, alldeles väldigt naturskönt vid eh, Johannesdalskogen som är en populär rekreationsskog. Och här planerar vi för ungefär 50-talet bostäder. Vi tänker att en stor del ska gå till kommunens tomtkö men även sälja då någon tomt till någon eh, professionella aktörer, säga, byggherre som kan bygga radhus eller någon annan parhus eller grupphusbebyggelse. Det har varit en del grus i det byråkratiska maskineriet när det gäller just Västra Sömsta. Redan 2006 kom kommunstyrelsens arbetsutskott och byggnadsnämnden i Köpings kommun Stadsarkitektkontoret i uppdrag att påbörja arbetet med att skapa förutsättningar för nya bostäder. Efterfrågan från såväl tomtkön som behovet av nya bostäder var redan då påtagligt. Men så slog finanskrisen och lågkonjunkturen till med full kraft 2008 och planerna fick tillfälligt läggas åt sidan. Några år senare återupptogs arbetet för att återigen gå i stå 2014 då naturvårdsinventeringen visade på vissa höga naturvärden. Efter ytterligare inventeringar kunde så arbetet med fram en detaljplan återupptas i januari i fjol. Just nu är det samråd, så nu har vi ett förslag som då de boende i närheten och även myndigheter så kommer med synpunkter på så vi kan förbättra det. Sen så har vi, kommer man ta fram ett färdigt förslag som ska ställas ut för så kallad granskning. Eh, och det blir framåt sommaren och sen kan den här planen antas av kommunfullmäktige i höst. Efter det så ska vi då projektera och bygga ut gator. Då har vi andra projekt i kommunen också som står på kö, så det blir 2019 ungefär. Så första husen tror vi står där 2020. Området kring Västra Sömsta består idag av en blandning av skogs och landsbygdsmiljö varför hänsyn kommer att tas till den omgivande naturmiljön och till den befintliga bebyggelsen. Vi ska försöka anpassa det här till, till platsen och omgivningen. Det finns några äldre hus som du sa och det ligger in vid skogskanten. Så att vi på förslag är det att det ska vara mer traditionell eh, bebygge, villa-bebyggelse då, med sadeltak och rött taktegel och kanske försöka få till lite enhetlig men att man i övrigt kan, kan då köpa kataloghus och, och så. Men att vi försöker göra det enhetligt och fint med hjälp av färgsättningen. Det nya området som är tänkt att vara en naturlig fortsättning av stan kommer delvis att beröra en mindre utnyttjad del av Johannesdalsskogen. Men de mer välbesökta delarna kommer däremot inte att påverkas. Ursprungsplanen är att erbjuda ett attraktivt boende med närhet till natur och friluftsliv, men även närhet till Köpings tätort. Även om det är i utkanten av Köping så är det ju bara 2,5 kilometer från centrum och det kommer att bli gång och cykelbana fram till området. Efter projektering och anläggning av vägar och infrastruktur under nästa år, alltså 2019, kommer fastigheten att erbjudas via kommunens tomtkö.